Facebookgruppen Säg ifråns grundare Claes Stacke är tillbaka. Den här gången ska du summera OS i Sochi. Ja, så säger du. Ja, vi tänkte det. Vilka var dina största upplevelser under OS? Jag vill se väderbitna ryssar med rök i munnen och stor jävla svartbjörn på huvudet. Vad fan tog Sovjet och kalla kriget vägen? Jag vill se Bengt Peder stå med rosiga kinder och en björnfitta på huvudet och säga: "Där är Bengt Peder, jag orkar inte längre." Anders Popp sitter där med sina 12 Hitlerjugendpolare i en gillestuga och tittar på diabilder och käkar salami för licenspengar. Så du den komma? Jag såg inte den komma. Snacka Sochi, snacka skit säger jag. Ja. Byt kanal då. Hur då säger jag? Ja. Jag har ju 8 fjärrkontroller hemma. Jag hatar plockepinn. I'm loving it. Nej, jag gör inte det, så då. Om vi tar det här från början, vad har du till exempel att säga om invigningen? Invigningen? Några värdinne står i några leopardtajs från 97 med och lever med sina trätänder, bränner av några häxpiper från Claes Olsson som vinglar iväg utanför bild. Är det imponerat? Nej, jag tror inte det. Va? Red Bull ger dig vingar. Jag vill inte ha vingar. Ge mig en rejäl pension, för fan. Nu släpper man in en massa djur i ålderdomshemmen för att skapa trivsel och varm stämning. Är det livskvalitet att få en minigris i ansiktet så här? När likgiltighet att börja rycka, knacka på dörren. Knack, knack på dörren. Vem där? Alex Schulman. Han går hem och snyter och tar en sömntablett, för fan. Shetlandsponny på ålderdomshemmet. Fan, de både pissar och skiter där de står. Ja. För att tala om hästarna. Vad fan, är vi på väg någonstans? Va? Ah, närhet och värme. Ja, men slå på elementen då, för fan. Vad är det som händer här egentligen, va? Vänliga veckan. Säg det till kapten Klänning. Ja, Claes. Om vi försöker hålla oss till O1 nu. OS. Skidstafetten, curlingen. Curling? Ja. Titta på kärringar som svabbar, kan man kolla på hemma, för fan. Sen när blir rutavdraget en OS-gren? Va? Precis när Charlotte Kalla bränner av en röka i sista backen, då kommer reklamfilm om Always bindor. Jag vill inte veta vad hon har i sina trikåer. Men det får man inte säga det här jävla, för då är man homofob. Och Per Moberg är tillbaka i Kanal 5. Man blir lite mat. Jag inte fan vet jag. Det är jag som ska titta på skiten. Va? Och Zlatan, jag vill leva, jag vill bo i Sverige. Jag måste bada i en isvak, din tatuerade jävel. Va? Och det är för att Håkan Hellström får grammet för sin senaste skiva. Var ska man köpa den? Va? På antikrum. Undan. Det finns inga skivaffärer längre. Herman Lindqvist går och skiljer sig. Ja, från vem då? Va? Heliga Birgitta, såg du den komma? Jag såg inte den komma. Va? Va fan? Jag är inte homofob, det är inte det, va? Men Patrik Sjöberg ska vara med i Let's Dance. Vad ska han dansa till? 4 bugg och en Lina Cola. Jag är så trött på det här, va? Och Linas matkasse. Va fan, vad är det för någonting? Hela mitt garage är fullt av couscous och såna här soltorkade tomater. Nu ruttnar ju skiten. Ja. Och programledare i Mello, den här, vad heter hon? Norre El Fakir, vad fan hon heter. Va? Filma mutta med sin iPad. Och glöm att slå på lyset. Va fan är det som händer? Ring jourhavande kompis. Jag har inte tid, för fan! Leif GW i rullstol, vad är det för någonting, va? Veckans benbrott. Vad är det som händer här egentligen? Precis som Madeleine spottar ut sig en unge. Såg du den komma? Nej, Claes, jag tror att det räcker så. Damhockey! De får ju inte tacklas, för fan! Tack. Christer Lindar opererar hornhinnan. Mm. Tack så mycket, Claes. Men mödomshinnan har han kvar. För några veckor... Folk snackar ju inte med varandra längre! Tack, Claes.